Jag heter Johan Falk, jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Och det här är en liten video som handlar om Student Matrix, ett antal skript för att hantera data för elever i Google Spreadsheets på ett förhoppningsvis effektivt sätt. I den här videon tänkte jag visa hur det går till att göra uppdateringar till den kod som man använder eller som används om man är betatestare och vill hänga med i vad som händer med koduppdateringar. Vi har gått över till beta 2. Jag borde faktiskt ha ändrat till beta 2 där. Nu heter den här beta 2 istället. Och då, så här. Nu tänker jag visa hur det går till att uppdatera en bit av koden. Och då tänker jag visa här under menyn som heter Student Matrix någonting så finns det settings. Under settings så finns det ett antal olika saker man kan välja och den nya kul grejen är Plugin and Module Management. Klickar man på den så får man upp en lista med alla moduler och alla plugins som finns för Student Matrix. Och det kan vara värt att köra den här Check All Dependencies om man har installerat ny kod för att se att alla grejer här kan fungera fortfarande. Man inte behöver uppdatera någonting mer. Och i det här fallet så tänkte jag visa hur man uppdaterar core-filen. Det finns två saker vi behöver då. Det ena är den nya koden. Den finns här. Klick. Så hamnar man på ett ställe som heter GitHub med senaste fina koden som finns här. Och går vi tillbaka hit och stänger den här. Den koden ska vi nämligen hälla in på ett ställe. Det här blir du tvungen att göra manuellt än så länge. Jag vet inte om det finns något fiffigare sätt att lösa det på så småningom. Men under Tools och Script Editor så kommer det åt alla de skript som finns inne i Student Matrix. Här ute till vänster kan vi se olika filer som innehåller koden som kör Student Matrix. Det vi ska uppdatera Student Matrix Core, så den här filen som redan är öppen vi ska ha. Var det någon annan så får du klicka på den så dyker den koden upp. Ta hela den här textblobben. Du kan trycka kringla A eller Ctrl A för att markera allt. På det här viset ser jag att allt är markerat. Kopiera det. Gå in hit till Student Matrix Core. Markera allt. Ta bort det. Och sen klistra in. Så. Det är snyggt om du ser till att det är ett mellanslag i slutet. Men det är mer så här för kodfetischister. Spara. Du ser den här lilla stjärnan där. Det betyder att det inte är sparat ännu. Klickar du Ctrl-C eller kringla C så sparar du. Och sen är det klart. Då har vi uppdaterat core-filen. Nu om jag laddar om den här sidan så kommer den här nu uppdatera och visa beta 2 här. Ska vi se om det stämmer. Bum, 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 bum. Bra, beta 2 säger den. Jättekul. Och då har vi uppdaterat någonting någonstans i en fil. Och det var ju roligt. Ja, det kommer komma såna här uppdateringar då och då som du behöver göra. Jag kommer meddela det. När du har kört uppdateringar kan du alltid gå in i settings. Välja den här plugin Module Management och sen så säger du Check All Dependencies. Då kommer den kolla även de som har kollats förut. Klick. Och då kan du se här om någonting har blivit disabled. Det verkar inte som det. Du blir tvungen att spara också för att eventuella ändringar ska hända. Så, det var det. Om du så småningom skulle tycka att vad jobbigt det är med de här development-grejerna som finns. Vad var de nu då? Development till exempel. Ska vi se. För att tömma menyer och allt vad det är jag har lagt in. Då kan om du vill gå in här och säga manually disabled. Loop. Save group settings. Klart. Då kommer de grejerna inte dyker upp längre här under settings. Vi har inte längre några development saker här. Om du skulle tycka att det är bra, jag vet inte. Jag tänker slå på den igen. Var den där? Så. Mm. Där. Det är kanske mer användbart om du tycker att det blir för mycket actions att göra med dina elever eller med elevlistan så småningom. Det var det. Ha det bra. Vi hörs i en annan video. Hej då.